kväll i höstmörket, Marcus. Hallå, hallå. Hur är läget? Ja, men det är bra, tycker jag. Hur är det med dig? Det är bra. Jag sitter här och dricker någonting som ser ut som ett glas vin, eller hur? Ja, det gör det. Eller det är ju ett vinglas, men... Innehållet också ser ut som någon form av kanske väldigt ogenomtränglig sorts vin i sådana fall. Kolsyra, smakar vin, smakar väldigt druvigt och lite äppligt. Jag dricker någonting som heter Blood of Jupiter. What? Lite svårt att se kanske vad det är. Ja. En liten burk, den finns också på flaska. Vännerna, eller jag känner dem inte, men cidertillverkaren Brutes. Jag får läsa innantill här då. Har gjort en Sparkling Apple Cider with Pears, Sangiovese and Merlot Skins from the Winery Hotel i Solna. Jaha. Så att... Vilken rolig mix. Ja, så det är alltså en torr cider som då, jag får man säga, i något samarbete då med Winery Hotel så har man använt skalrester från Sangiovese och Merlotvin. Så att lite så festade jag till mig här på måndagskvällen. Verkligen, verkligen. Och Det för får den man som är göra när det är lite... så här mörkt och ruggigt ute. Ja, men det är lite kul. Och den som är lite intresserad då, nummer 39965, går att beställa en sån där liten burk för 39 spänn. Så kan man nog köpa en större flaska. Men sök på Blood of Jupiter i Systembolagets sökruta. Du, förutom cider då, så har ju du varit ute och provat vin i helgen, vet jag. Berätta. Precis, det var ju den så kallade mat- och vinmässan, Stockholm Food and Wine på Älvsjö. Det vet ju du också, för jag träffade dig där. Jag var där och stod och hällde vin och fick ju kanske inte smaka så mycket som du fick, men Ja, du det fick var... jobba och jag fick njuta. Så är det. Ja, så att man kan ju vara väldigt sanningsenlig och säga jag hällde vin åt dig. Ja, det gjorde du faktiskt. Ja, fast det var ju andra som gjorde det bättre än mig kanske. Vad vet jag? Det var kul. Det är alltid kul att gå på mässa och komma ut lite. Och alltid roligt när man kan få prova mycket olika viner från olika ställen på samma ställe, som jag brukar säga. Ja, men så är det. Och det är väl lite det som är en mässa. Just att man inte behöver köpa allt, utan man kan prova sig fram helt enkelt. Precis. Och om man ska sammanfatta det så var det väl mest imponerande kanske champagnesatsningen i år. Man hade champagnegata med liksom alla producenter som hade gått ihop och så öppnade de en unik flaska varje halvtimme eller timme eller vad det var. Var 15:e minut. Till och med det. Fredag, lördag, söndag så öppnades det något speciellt på Avenue de Champagne. Ja. Var du där och provade något? Jag fick prova en Palmer 2003 på Magnum. Det var lite roligt. Fick du dricka den själv eller var det fler som... Det var nog fler som fick smaka också på Det den var där fler som... flaskan. Det var lite först till kvarn och jag var först. Men... Ja. Men du, champagne, det är ju typiskt nyår så det är väl snart dags för att fundera på vilka man ska öppna. Men Mm, det var... det är inte därför vi poddar eller livesänder som vi gör över Facebook just nu då. Nej, precis. Utan vi kör ju på lite tillfälligt sortiment ju. Jajamän. Och för den som inte vet vad det är då, så enkelt sagt så är det... Jaha, du tänker att jag ska fortsätta där. Ja, precis. Det är ju varje fredag som Systembolaget då, klockan 10 släpper tillsammans såklart med importörerna ett gäng olika produkter, både vin och öl och ibland lite sprit och sådana grejer. Men vi brukar fokusera på att prata om vilka viner då som ställs ut på den här svarta hyllan som jag brukar kalla den för. Det låter ju dåligt. Det låter som att det är Systembolagets svarta får. Jag skulle nästan säga det som tvärtom. Det är ju det roligaste i butiken, finns på svarta hyllan. Nej, men du har rätt. Jag brukar säga att den där lite konstiga hyllan, det ser mer ut som en vagn, men ja. Precis, och det är nog en vagn, för förr om åren kommer jag ihåg att de rullade ut den när det liksom inte var något släpp. Nu är det en designgrej istället. Ja, nu Men står jag var på ett av de större systembolagen i Stockholmstrakten här för några dagar sedan på Bromma, eller Bromma Blocks. Ja, just Alltså det. den där vagnen, det får ha mer än pluralis. Det är 6, 7, 8, 9 vagnar. Ja, Det är det är en hel många hyllor. liksom rad med vagnar. Och sen så har de
dessutom snott några hyllor och fortsätter på. Så, så att det är väl ett bra tips om man har vägarna förbi Stockholm. Så där brukar det ofta finnas ganska mycket även av sånt som är några veckor äldre. Jag tror att de har en ganska stor allokering generellt sett. Ja. Bromma Blocks. Precis, det är väl de och PK-huset som har mest i Stockholm. Och kanske Torsplan också. Ja, Torsplan är en sån där också, en bra som inte... Där finns det också chans att få tag i lite sådana mer lite ovanliga viner. Mm. Men jag tycker vi kickar igång direkt och delar liksom... Och nu är det då inför fredagen den 17 november. 17 november. Ja, det är halvår från 17 maj. Ja. Och jag har ju som vanligt då klickat mig in på Systembolagets hemsida, valt, man scrollar ner ungefär hälften där, så finns det aktuella släpp och så väljer jag då tillfälligt sortiment 17/11. Och sen har jag gjort en liten fin filtrering så att jag har visat bara vin här för att göra det enkelt för oss. Och dessutom sorterar jag då på billigaste vinet först. Ordning och reda, löning på fredag, eller det är inte löning, va? Ordning och reda, nya viner på fredag, det rimmar inte lika bra. Nej, men det stämmer. Sen har du hittat tre viner och jag har hittat tre viner som vi tänkte tipsa om. Mm. Och jag måste säga att det här släppet var ganska svårt faktiskt. Jag ändrar mig flera gånger fram och tillbaka här. Så att, ja, det är risk att det blir mer på fredag än vad jag kommer berätta om idag. Mm. Ja, men så är det ju. Jag tyckte också att det var, men det var ett gäng höjdare. Och så var det lite sådär som man inte kände till alls. Man måste läsa på lite och så var man nyfiken på dem. Som vanligt ungefär. Mm. Och på onsdag, det vill säga i övermorgon, för de som kollar live här nu, så kommer jag hålla en kurs hos munskänkarna i Kungsholmen. Mm. Den är fullbokad och så, men det är en så kallad druvkurs, som man har olika druvor då för ett antal tillfällen. Så får man ett prov på slutet och så får man en examen. Och jag ska hålla avsnittet om Syrah. Och det grämer mig något så fruktansvärt att jag inte har tänkt på Sparkling Shiraz innan, för en av de första vinerna här är ju en Sparkling Shiraz. Det kanske är för att den släpps efter att du har haft det där tillfället. Jag vet, jag skulle ha tänkt på, man kan ju beställa, det finns ju andra, men när jag såg den här så kom jag på att säga, den ska jag ha. Det hade varit ganska kul att hälla en Sparkling Shiraz. Ja, men det får bli en annan gång. Mm, så är det. Och apropå sådana burk du satt med, så släpps det ju faktiskt ett österrikiskt Grünerfeldlin på burk här, billigaste i det här släppet. 69 spänn för 250 ml. Mm. Måste vara bra. För... Du, en fråga bara. Har du provat någon Sparkling Shiraz någon gång? Nej, det har jag nog inte gjort. Nej. Och för den som är lite osäker då, så är det ju faktiskt precis vad det låter. Alltså mousserande Syrah, eller Shiraz, som de ofta säger i Australien. Det kommer ju därifrån och serveras kallt och är ett bubbligt rödvin. Men det är inte Lambrusco? Ja, fast det är ju inte liksom lätt. Eller något. Det är ju ett kraftigt rött vin. Och jag säger väl så här, hittills har jag inte träffat rätt när det gäller det. Så att jag är nästan så att jag ska smygköpa en Pepperjack. Men det är väl typiskt sommelierstudentgrej att prova Sparkling Shiraz. Så gör det om man inte har gjort det. Men det är ingen superrekommendation på vinstilen från mitt håll i alla fall. Nej. Det brukar alltid komma någon bubblig Nebbiolo som vi brukar skoja lite om i alla fall. Den har jag provat, men inte ändå. Mm. Ja, nej, men vi rullar väl igång då, så får man väl dra i bromsen när man har sitt tips här då. Absolut. Det är värt att nämna att det faktiskt kommer några små flaskor i det här segmentet. Eller det här släppet ska jag säga. Här är en av dem, den här Chateau de Fellé, eller hur den uttalas då. Precis, det där är också en sån där sommelierutbildningsgrej. Det är alltså en halvflaska av ett sött vin, Coteau de Léon, alltså en Chenin Blanc från Loire som är söt. Det är också en sommelierstudent som måste gå och plocka upp den för 154 spänn. Ja, det kanske är bra att det är en liten flaska. Det kanske inget man häller i sig 750. Nej, bra julgrej. Ja, smart. En annan bra grej är ju namnet för oss som är bra på franska då, på vinet som heter Merci la vie, som är tack till livet, och vinet L'oublié, alltså den bortglömde. Aha. Det är en Cabernet Franc från Loire, och ni som har hört mig förut vet ju att jag är svag för den stilen, men inte med på min topp tre den här gången. Oj, oj, oj.
Det tipsar jag om att det kommer bra grejer senare då. Men jag spolar vidare då, eftersom det är ingen som drar i nödbromsen här. Mm, nej, det här ska vi inte ha. Ungersk. Vi får väl se. Jag är också lite orolig idag. Vi är uppe på 200 spänn och ingen har valt ett vin. Nej. Det går bra nu. Det går bra nu. Inflationen har lugnat sig. Ja, jag vet inte. Men någon måste väl hitta på någonting. För 209 spänn så får man ju också en halv flaska. Vinja Todonias Reserva. Från 2011, noterar dock. Den är över 10 år på en halvflaska för 209 kronor. Och det är ändå, tycker jag, roligt att man kan få köpa lagrat vin på små flaskor. Om man liksom antingen man sitter hemma själv och vill prova något lite roligare. Eller om man vill ha någon typ provning eller sådär. Det där är också jättekul om man ska på någon blindprovning. Eller har en kurs. Eller vill, som du var inne på, prova lite olika stilar av viner. Så ett vin som har den där åldern är ju... kanske inte alls så lätt att få tag i, så det är också ett bra tips. Mm. Och det är en bra producent, så det är kul. Mm. Ja, superbra vin. Och undrar om inte du och jag blev blindade på det här för någon månad sedan. Jo, just det. Fast det var inte 2011, men det var en annan årgång, tror jag. Stämmer. Mm. Nu då, ska du ha en Cavallotto Dolcetto di Alba från 225 spänn? Eller har Italienfebern gått över? Vad är det som händer? Skulle man ju kunna tro. Jag är ju en förespråkare för Dolcetto, men inte idag. Va? Du vill inte, du kommer inte tipsa om den? Nej. Nej. Vän av ordning måste jag ändå fråga. Det är inte så att den är dålig, utan det är så att du har hittat annat, eller hur? Ja, precis. Ja, men jag har lite Dolcetto i källaren och tänker att jag tjatar så mycket om det, så det vet folk redan att man ska köpa. Men säg som det är, du har hittat den här Monte Rustico Dolcetton för 125 eller 129 som har kommit till fasta, som du känner att den funkar. Ja, den har jag nog faktiskt inte provat. Har du missat den? Okej, okay, ja, men då får du ett tips av mig då. 125 eller 129, Monte Rustico Dolcetto. Du tycker den är bra? Mycket bra. Mm, mycket bra. Då ska jag prova den. Men det var inget tillfälligt, det är ett fast tips, eller... Och du, det börjar bli dyrt för oss här. Ja. Men någon av oss får väl säga stopp och belägg då. Mm. Nu är vi uppe alltså på 240... Mm. Vad är vi på? 240 kronor. Och ingen har dragit. Nej. Jag var sugen på att dra på Rocking Horse Cape White Blend. Jag har ju, du har ju lurat in mig på sydafrikanskt vitt vin, så att det var nära. Men inte ens den klarade. Men den tror jag att du faktiskt fick prova här i våras på våran hela mässan på Sydafrika vi hade här i Stockholm. Så kunde man nog prova den, i alla fall den producenten. Så att, ja. Men nu då, nu ger jag mig, nu måste jag dra. Jag drar på 249 kronor och jag är först ut i kväll. Och jag har en sorts chicken racer. United States of America, nämligen mer specifikt i Russian River Valley. Och jag väljer ett vitt vin från Delosh Vineyards. Som heter just Russian River Valley Chardonnay från 2021. Ja. Och så står det vitt vin, fylligt och smakrikt. Ja, det kan man nog... Det behöver man nog inte liksom vara osäker på om det är, för att det här misstänker jag är... Jag har inte provat det här vinet, så jag kan ju inte liksom lova någonting. Men jag vågar nästan lova att det här är det är power ändå. Utan att kanske förhoppningsvis vara lite för mycket. Men det kommer garanterat vara fat och det kommer vara lite kanske exotiska frukter och lite smörigt kanske till och med. Och vaniljton. Ja, men de här definitionen av amerikansk chardonnay, tänker jag att man får. Och det är någonting som du verkligen älskar, eller hur? Ja, det är det. Jag tycker om det här, och framförallt, det är väldigt trevligt till mat, typ fisk med någon form av just smörinfluerad sås eller sådär. Ja. Väldigt gott. Och dessutom, ja, det går hem i det här hushållet, om vi säger så. Mm. Och Delosh, de gör ju både Zinfandel och Pinot Noir, och det dyker upp lite, det finns väl lite BS också, men det är ju en, vad säger man då, erkänd bra producent. Precis.
Och ja, Russian River är ju Sonoma County då, som det ju heter, det större området i Kalifornien. Strax norr om San Francisco där. Och det är ju, ja, det anses väl bara ett bättre område där man gör mycket bra vin. Det finns väl ett gäng, några av de dyraste amerikanska röda vinerna kommer därifrån. Och här får du massa fat och hasselnötter eller nötter och smörighet och allt som man kan tänka sig där då. Absolut. Coolt. Nummer 95071. Exakt. Då får 249 man... spänn. Mm. Trots dollarkurs. Ja, det är ändå... Alltså, jag brukar ju beklaga mig av att amerikanska viner blivit så dyra. Men här får man väl ändå chansen att köpa en bra kvalitet. Mm. Kanske inte liksom toppskiktet, men ändå... En bra amerikansk körnare för de där pengarna. Men jag tycker att det är okej. Okay. Jag tar den. Tummen upp för den. Och tummen upp fick vi också av en tittare här live, Thomas, som tyckte att vårt, eller vårt, dessertvinet från Loire, Chenin Blanc, som vi pratade om, både så, var en riktig höjdare, tyckte han. Så att det var fler som tyckte den där halvflaskan i början skulle vara någonting att plocka med sig hem. Ja, vad kul. Jag skulle gärna vilja veta vad de, om de åt något till den. För jag blev ju lite nyfiken att köpa den nu. Men då måste jag veta vad jag ska liksom bjuda till den här. Så. Vi får se om det dyker upp ett tips på, till det söta Chenin Blanc. Yes. Men nu känner du pressen. Nu har jag dragit. Nu börjar det liksom bli dyrt för dig, Marcus. Ja, men eftersom du har dragit så gör jag det också då, så att det behöver inte jag sitta och hålla länge. Så att jag tar faktiskt nästa vin här då, men får lägga på 10 spänn. Så för 259 kronor så tänker jag köpa ett gäng av nummer 92781. Mm. Och det är från en producent som jag tror att jag har valt några gånger tidigare här under i våran tipsstuga här. Och en huskloff. Från Sydafrika och det är ett vitt vin och det är 100% på druvan Semillon. Mm. Och man skulle väl kunna ge sig då, för Bockenhut är ju ett sydafrikanskt träd, vad heter det? Ek eller fat, det är fatat. Det är lite att komma på något krångligt sätt. Och klopp är ju ravin, så att... Ekravinen. Mm. Mm. Och det är därför också man ser inte det här, men på etiketten på Bockenhus Klopp så är det alltid stolar, så det är en lång rad med stolar där, och det är för att det är ju möbelfabrik, säger man så, möbelsnickeri från början då. Just det, så de gör inte bara ektunnor, de gör Nej. Även ekmöbler. Mm. Men du, Semillon då? Ganska intensivt och aromatiskt, kommer ju från Bordeaux, ofta med Sauvignon Blanc, men här är det från Sydafrika 100%. Marmelad, grape, citron, ordentligt med en tydlig fatkaraktär och kanske lite så här, vad heter det, kamomill, caprifol, de här bitarna, och kanske lite vaxigt och men riktigt smakrikt. Matvin kanske, låter det som? Jajamän, och det som är lite kul är att de här vinstockarna, Semillon, eftersom ja, det är bland Sydafrikas absolut äldsta vingårdar, så 1902 är de planterade och sen kompletterade på 30-40-talet eller något sånt där. Det är coolt. Och så 14 månader på fat, så att det är liksom en, ja, som du sa, matvin, vuxenvin, rejält vin här faktiskt. Jag har valt varsitt rejäla vin att börja med, liksom. Vi går ut hårt. Ja, men det kanske är den, vad säger man, säsongen för lite mer sånt kraftigare. Det är liksom... Ja, men det tycker jag, precis. Vi är inte liksom genomskinliga rosé här nu, utan nu är det liksom... Nej, och det här går ju såklart att dricka nu, men mår ju inte dåligt av lite mera tid. Så att det var därför jag sa att det blir kanske ett gäng av de här. Då. Just det. Mm. Ja, det blir ett dyrt gäng då, när vi redan börjar på den pengarna. Ja. Men när man väl har köpt det så är det ju gott och billigt. Ja, ser du? Mm. Ja, det ligger där. Ja. Då får jag väl nästan prova hur det går för min cider-variant. Vad ska jag inte till? Jag drar igen. Med temperatur. Jag drar igen. Oj, du hann inte ens lukta på det där. Nej, för jag håller mig kvar nästgårds då. För Bockenhus Kloft Semillon där är från
Franschhoek. Men i Stellenbosch så kommer nästa vin som också kostar 259 kronor som jag vill lägga vantarna på då, kan man väl säga lite sådär. Och nummer, nu ska vi se, 94315. Yes. Och då får man ett vin som heter Frans Mallan Cape Blend från 2015. Wow. Får du med ålder direkt här. Exakt. Och producenten är nog välkänd för många. Jag säger Simon Sig, men jag misstänker att det kan ha lite med Simon Sig uttal om man ska vara riktigt noga. Vi får väl det holländska kanske hjälp med det. Mm. Och det är ju utsikt vid Simonsberget helt enkelt som det betyder. Just det. Och Frans Mallan är en person som har betytt väldigt mycket för Sydafrikas vinproduktion historiskt. Jag tror, och det här kan jag få äta upp, men jag tror att han faktiskt ligger bakom det första Cap Classic på tidigt 70-tal, sen 60-tal någonstans där. Coolt. Så han är liksom fadern till hela den. Ja, jag ska inte säga att jag spricker, men det finns någonting där som jag är lite osäker på. Men det som jag väljer, varför jag väljer här, är två saker. Den ena var du inne på, 2015, det är ju också lite ålder. Men för den observanten då, när det heter Cape Blend, så ingår ju en speciell druva då i den blenden. Och vilken kan det vara då? Oj. För att det ska kallas Cape Blend så måste en speciell druva från Cape ingå. Okej, okay. Ja, då är det väl deras signaturdruva då kanske. Ja, och då tänker vi på den röda druvan som börjar på P och slutar på Inotage. Ja, exakt. Inotage är liksom, måste vara med för att det ska vara en Cape Blend. Annars så kanske man säger att det är en Bordeaux Blend eller något sånt där. Okej. Okay. Eller så här, det är ju en Bordeaux Blend där Pinotage ingår. Där Pinotage ingår. Och här är det väl till och med så att det är 2/3, 67%. Och sen är resten Cabernet Sauvignon. Förutom en gnutta Merlot som fick vara med för att det skulle vara lite extra frukt på slutet där. Ja, just det. Lite extra blend. Mm. 2015, jag tror att det går alldeles utmärkt att dricka. Men det kan nog behöva, det finns nog rejält med tanniner här ändå. Som gör att det liksom får hänga i ett tag. Så att, jag tänker mig. Mm. Men kul att det kommer tycker jag, sådana viner. Mm. Ja men verkligen, det är ju uppskattat. Jag har ju inte varit vinintresserad superlänge, så att när folk kommer liksom och skryter om sina så här, att gamla viner i sin vinkällare, så tänker jag, oj det där, då hade jag inte ens tanke på att köpa ett vin. Men det är ju lyxigt då om man kan få fuska lite och ta fram den här DeLorean och åka tillbaka och få njuta av de här. Ja, men jag tycker nog det, och det är väl lite som också skrämmande att 2015 känns ju som det var nyss, men det är snart 10 år sedan, eller 8 i alla fall. Så att, ja. Och 259 kronor är inte så mycket om man tänker på det sättet. Ju. Nej, det är precis. Det skulle ha lagats på ett bra sätt. Och, det tycker jag är häftigt. Men då har jag valt två och du är bara ett, så att nu får väl jag passa till dig då kanske, eller? Ja, men då ska vi inte behöva springa så långt, utan jag hoppar ett steg till höger i bild här då, till ett vin som är desto yngre än din 2015. Det är nämligen ett vin från 2022, och nu är vi från Italien. Ordningen är återställd. Exakt. Men vi är inte från Piemonte och det är ingen Dolcetto eller sådär, utan nu är vi faktiskt nere i söder på en ö till och med. Sicilien till och med. Jag tänkte säga det, inte vilken ö som helst, utan öarnas ö på något sätt. Ja, exakt. Så är det. Många säger maffia, det får man inte säga. Det blir ju ledsen där nere. De har gjort hur mycket som helst för att bli av med maffian. Ja, det tycker jag vi. Det hoppar vi. Men de har vi ju kända för den. Men det är tråkigt att bli känd för det. Det är bättre att bli känd för jättegott vin. Eller hur? Ja, det är väl både ön, men framförallt den här producenten som du ska få berätta om och vad vinet heter och så vidare och vilket nummer. Men producenten är ju välkänd för många svenskar. Ja, och själva producenten heter ju Susukaro. Och man känner igen flaskorna. Så fort man kommer till hyllan så tänker man, vad är det där? Är det där någon liksom cider eller något? För den är liksom genomskinlig. Den har ingen färg i flaskan. Och då tänker man genast att det inte är ett vin, men i alla fall är det faktiskt ett vin.
Och den är ju, det är väl liksom det som sticker ut, men också skulle jag säga färgen på det här vinet. För att det här vinet är ju ganska ljust i färgen för att vara ett rödvin. Yes. Och det här är ju då deras, vad ska man säga, instegsvin kan man säga. Och när jag ser deras så är det egentligen då en herre som inte alls är från Sicilien från början, som har startat det här vineriet, som heter Frank Cornelissen, eller hur det nu uttalas. Han är i alla fall belgare på mö. Ja, men lever och bor och gör en herrans massa vin på Sicilien. Ja, precis. Som jag förstod det så hade han typ en vinbutik eller vinimportör och sånt i Bryssel. Och sen så tyckte han väl att det var så kul och kanske blev mer intresserad av var grejerna kom från. Och sen så kanske han snöade in på Sicilien. För det var dit han flyttade i alla fall och började med det här. Du ser hur det kan bli. Pratar om vin i en podd och så köpte de en vingård och flyttade. Ja, precis. Och det är ju att det här var ju innan Etna var liksom, det anses väl ganska, kanske inte coolt, men i alla fall inne nu då. Det har väl varit det några år här. Men han började redan år 2000, så att man kan inte skylla honom heller för att vara någon form av trend. Han hakade på trenden. Han kanske snarare... Kanske. Ja, precis. Exakt. Och eftersom det är Etna då, så är det ju, det brukar ju vara lite olika druvor. I det här fallet är det faktiskt bara en av de kända druvorna, det är Nerello Mascalese. Det är ju lite andra druvor också, det kan vara Capuccio eller sådana, men nu är det ren 100% Nerello Mascalese. Och det är väl därför man, det är ganska ljust i färgen. Och jag brukar alltid tycka att det är lite roligt, eftersom jag har ett ganska, jag tycker om sådana här med viner från Etna, så jag brukar tycka det är kul att bjuda på det, för när folk tittar på vinet så tänker de att det här kommer vara ganska tunt och blaskigt och inga tanniner och sådär. Men sen så smakar man på det så är det liksom någonting helt annat. Ja. Och det är det jag tycker är ganska häftigt med det här vinet. Men det är väl lite som din Nebbiolo-grej där, att det blir, att det är väldigt smakrikt och tanninrikt och kanske till och med kryddigt och rosor och lakrits och allt, fast det ser ut som lite rotspetsat. Det finns mer än vad man tror gemensamt faktiskt mellan de här två. Mm. Så det är inte kanske jättekonstigt att jag tycker om det här heller också. Nej. Men det är lite mineral. Man brukar till och med kunna hitta liksom någon form av rökighet här. Det är väl liksom inte så här rökt köttrökighet. Men det är ju en rökighet som kommer från jorden. Liksom, i och med att det är vulkanjord. Alltså. Mm. Ja, men det där är ju populärt och som vi sa innan tror jag, han släpper ju alla möjliga viner titt som tätt. Men just alltså, den här rosé är väldigt populär också. Vad säger du? Alltså rosé är väldigt populär och jag brukar skoja med att säga att hans rosé är rödare än hans rödvin. Mm. Det är väldigt mörkt i färgen och hans rödvin är ganska ljust i färgen. Och den här kostar då 269 kronor och den heter nummer 94-240. Stämmer. Här får man nog vara, kanske inte hänga på låset, men här får man nog vara lite snabb. Mm. Ja, men de här brukar inte vara någon hyllvärmare. Även om de kanske inte tar slut första dagen, så kanske de tar slut första helgen. Det är inte omöjligt på de populära ställena i alla fall. Och som sagt, det är så svårt att missa flaskan. För den är genomskinlig, etiketten är svart med lite röd text. Den känns nästan lite asiatisk stil på etiketten. Svårt att missa. Och sen avslutningsvis då, jag tror att jag skickade det någon bild någon gång när jag var på något systembolag när det stod en hel radda med vingårdslägen då, eller Contradas för 500-600 kronor för den som verkligen är fan, precis, av det här. Men det är inte nu, utan det kommer senare under året. Eller har varit. Precis. Och här har man väl den perfekta chansen då att prova ingångsvinet. Och fastnar man för det, då är det väl ganska lätt att sen ramla dit på de där lite dyrare grejerna. Ja, det fick mig nästan att säga dumma saker, men, ja, men det kan ju vara något att prova. Så är det. Ja, men så bra. Då har vi två var då som vi har lyckats rekommendera. Här kommer lite äldre Rioja igen då. Vi har en 2011. Ja, det är väl samma vin fast helflaska, eller hur? Ja, det kanske är. Mm. Av det som vi pratade om innan, där jag som på halv.
Jag rullar och sen så säger jag stopp här mitt i då. Mm. Jag tänker att nu får det vara, nu närmar vi oss nog i slutet här för mig. Så nu drar jag och då drar jag på faktiskt ännu ett vitt vin. Men nu har vi lämnat Italien, nu är vi i Frankrike. Jaha, ja. Och inte var som helst i Frankrike utan i Bourgogne och till och med i Mâcon Fossé. Säger man så? Ja, jag verkar inte bilden riktigt hänga med här så man ser faktiskt inte riktigt vilket vin som du tänker på. Men din franska är underbar så du får berätta mer. Så nu fick vi igång. Ja, det här är ju en liten tung vricka så jag kan ju försöka. Men vinet heter då Mâcon Fossé Bois de la Croix, kanske. Eller? Något sånt? Ja, och så kommer man ju alltid undan med ett nummer också. Och det var ett ganska lätt nummer här. 93838. Mm. Och jag kan ju försöka mig på producenten också då, som heter Jules de Jounet. Mm. Och det här är ett vin, tror jag, som också man kan känna igen, för det är också en unik flaska. Alla hans viner har nämligen någon form av stiliserat djur, typ. Det ser mer ut som kanske en... Ja, det är någon form av sån här staty av ett djur, typ, på etiketten. Mm. Och sen så har han sån här... Det är någon form av vax, antar jag, som man liksom rippar varje flaska i då, och det här vaxet är ju gult. De där missar man inte, som sagt. Nej, den här sticker ut. Och den här är ju en personlig favorit hos mig. För det här har jag då köpt sedan 2015. Och nu är det 2019 som kommer här. Mm, precis. Jag fastnade ju för den. Jag öppnade väl någon flaska redan då. Och liksom kände att det här var bra grejer, jäklar. Och sen har väl det här dragit iväg prismässigt, men jag vågar fortfarande säga att jag tycker att det är bra vin för pengarna. Det är ju verkligen min definition av Bourgogne. Kom du ihåg vad du betalade för den som, eller de 2015 du har då? För att man ville ha något att gråta åt liksom. Ja, exakt. Och jag kanske var snäll mot min framtida jag, men jag har inte skrivit upp vad de kostade. Jag brukar ju skriva upp det. Jag har någon sån app där jag lägger in alla viner jag har i källaren. Men här hade jag liksom missat att skriva upp det. Och det kanske var för att jag visste att jag skulle bli ledsen i framtiden när det här var dyrare. Jag tror att du hade någon snäll kompis eller familjemedlem som köpte den till dig. Ja. Eller... Men nu får man betala 315 kronor och det är klart att det märks ju. Och... Om du då har 2015 nu så tänker jag att då spar man det här. Du vill att det här ska ligga till sig lite innan det är dags, eller? Ja, alltså vit Bourgogne är ju alltid fatat. Det är ju lagringsdugligt, absolut. Och det finns ju folk som dricker vit Bourgogne som är väldigt många år gammal och njuter av det. Så absolut, den här behöver man ju inte stressa med. Nej. Och det är 100% Chardonnay, eller hur? Ja, precis. Exakt. Som de flesta vit Bourgogne är då. Och det här finns också lite olika viner av faktiskt. Med då olika de här djuren eller vad det nu är. Det kanske inte är ett riktigt djur, men det var påhittat djur på. Så att där kan man ju hålla koll på resten av året också. Det kommer säkert dyka upp några andra varianter om man har tur. Mm. Och jag förmår att han gör röda viner också. De har jag dock aldrig sett på tillfälliga sortimentet. Nej, men jag tror att det kan dyka upp här snart om inte jag är ute och cyklar. Mm. Spännande. Se om man vågar sig på det då. Mm. Föga överraskande Pinot Noir. Mm. Ja, men snyggt. Det är klart att du ska bygga på längden med 2015 och bygga vidare på det. Du kan inte bryta trenden liksom. Nej, precis. Så får det bli. Ja, jag har en massa sådana här fjantiga trender. Eller fjantiga vet jag inte. Men det är så att man vill inte bryta den. Så man köper en årgång till och en årgång till. En årgång till. Precis. Ja. Ja, men då har du fyllt kassan och tömt plånboken då? Ja, i princip. Men det var väl tre bra. The Loach och Susukaru och så en vit Bourgogne. Mm.
Då är det jag som ska ha till någonting av de här dyrgriparna som återstår då. Ja, nu börjar vi orolig och din plånboksvägnar här. För nu börjar vi faktiskt, jag måste till och med klicka fram fler. Jag har väntat på det här så att du kan få scrolla på lite till faktiskt. Oj, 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 Marcus. Det är ju en del viner som man bara väntar på. Det verkar vara ett gäng som är här. Man skulle kunna tro att det är Kershaws viner här då, så att jag får en komplett Sydafrika-trio. Mm. Men det är det inte, utan du får hoppa ner ända till det amerikanska vinet Ridge. Som Oj. Dyker upp där i kanten. Och hur ska jag säga? Äntligen är det dags för Lytton Springs 2021 som kommer. Det är ju faktiskt, jag skulle nästan våga kalla det för ikoniskt nu. Får inte heta det nu. Eller? Nej. Ja, titta, vi får lite sällskap också. Vad trevligt. Det verkar så. Jag ska se vad hon verkar ha några åsikter i sammanhanget. Men du kanske vill berätta vad det är för något. Ja, men jag tror att det var så enkelt att när man hör Ridge Lytton Springs, då vrålar man liksom rakt ut. Både för prislappen, 579 spänn. För 93-229 heter det är artikelnumret. Och det här är väl Zinfandel på det absolut bästa sättet i amerikanskt snitt, om man nu säger sig så. För Zinfandel har ju många lite, vad ska man säga, åsikter om. Men här är det ju, precis som du var inne på, top of the line, best of the best, egentligen på väldigt många sätt. Sen är det ju så, 579 kronor är ju väldigt mycket. Men jag vill köpa några. Och de här kan man ju spara i 30, 40, 50 år säkert. Det kommer inte jag göra, men vad sa du om ett vin tidigare? Man behöver inte ha bråttom med det här. Nej, precis. Och det här är ju faktiskt sånt vin. Nu är det ju väldigt dyrt, så blir man bjuden på det här så ska man ju vara väldigt glad för det. Men om det finns ju många som har väldigt mycket fördomar mot druvan Zinfandel. Mm. Och det kan man väl skylla vissa på. Men man kan absolut inte skylla Ridge på den. För jag tror att skulle du bjuda någon som har de här fördomarna på det här vinet, så skulle de förmodligen knappt tro att det är samma sak. Att det har med varandra att göra. Det är väl det som är det fina med fördomar. Att när man synar dem så är de liksom bara borta. Ja. Men du har helt rätt. Och varför har en del fördomar mot Zinfandel? Jo, därför att oftast i låga eller lägre prisklasser eller lägre stilar görs oftast väldigt sötfruktigt och blir kanske inte jättekul, även om jag inte har något problem med Zinfandel. Men det är ju så, många tycker ju av den anledningen att det inte är så mycket att ha då. Här är det inte bara Zinfandel, det är lite Petit Syrah, det är lite Alicante Bosque, det är lite Carignan och lite sådär. Det varierar lite över år, och sen är det nästan 1,5 år på fat i olika liksom kombinationer av nya, gamla, andra, tredje år och fjärde år och så vidare. Så att, jag har provat det här. Jag provar hela portföljen. De har ju ett ännu mer ikoniskt vin då. Det här är väl det billiga. Mm. De har ju en Montebello som kostar 4-5 gånger mer. Och de har Cab som har kommit. Det är en nafsed. De har ju druvrena viner också, både av Petit Syrah och av Zinfandel har jag för mig. Ja, jag tror den här Petit Syrah dök ju upp här för 1, 2 eller 3 veckor sedan. Mm. Det är väl deras, det som ligger kanske lägst i pris hos dem, har jag för mig. Ja, de kommer faktiskt med ett annat, jättebilligt, inte alls jättebilligt, men de har flera olika. Du kanske kommer ihåg att jag köpte Geyserville, heter det andra vinet som kom för samma pris, men också Zinfandel. Mm. Så det är väl, nu blir det ju Zinfandel nörderi då, om man ska hålla på sådär. Det är väl roligt. Så kan det vara. Mm. Roligt. Nu har ju vi valt alla de här då, men vi brukar alltid bara för skojs skull kolla vad som händer här på slutet då. Mm. Hinner vi med det för madame där, så gör vi det nu också. Ja, men det är lite amerikanskt. Vi har faktiskt en väldigt
känd, en av de mest kända producenterna från Piemonte skulle jag säga, som är med här på slutet. Fontana Fredda. Jag tror det är vingårdsläges, och dessutom då från 1998. Är du Marcus? Ja, då önskar man ju nästan att det kostade 1998 också. För vi hade ju något sånt vin förut. Kommer ja, just det. Just kostade det. Ja, det eller vi hade, det fanns. Men här är halva priset på då, får man säga. För 999 spänn. Exakt. Även en 98 Barolo för 900 spänn. Alltså, ja, alltså det är ju... Nu är det ju en producent som gör ganska liksom stora volymer och sådär. Så det är klart att de kanske kan hålla ner priserna lite. Men det är ändå, tycker jag, häftigt att det går att köpa på ett systembolag. Jag tror inte jättemånga flaskor som släpps. Men... Vågar man gissa på 1998? Nej, shit. Men den vinner ju ändå inte idag då, priskriget. Utan det är ju... champagne. Det brukar ju vara lite champagne längst ner. Och i det här fallet är det ju Boulanger, va? Ja, exakt. 100% Pinot Noir. Och därför heter den PN. AYC 18. Just det. Och 3 år på gästfällning. Och det har väl skördats då 2018. Just och reservvin för 2009 om jag inte minns fel. Och nej, det har väl alla champagneälskare som var där på Avenue de Champagne. Suktar väl efter den där 1099. Ja, men det är ändå ingen vintage champagne då, eller? Eller är det? Det som det var du har annat. Gjort av med alla dina pengar, Daniel, så du ska inte ens fundera på vad det är. Men du ska bara tänka att ja. Så var det. Bjuda på, får jag tänka. Ja, men det var väl bra. Vi hittade lite viner och vi får som vanligt vara snabba på fredag då att se till att vi får ihop det vi ska. Sen har vi ju faktiskt, medan jag kommer ihåg det då, dels har jag ju varit i Chile och jag har gjort en del provningar för bransch där i Chile som jag ska berätta för dig om, och du ska få prova lite grejer. Men framförallt så har jag ju den här Barolon som vi ingen av oss kände till, som jag köpte för, nu har ju snart gått 2 månader, den ska ju också provas. Just det. Ja, Lange Nebbiolo var det till och med. Så var det, ja. Den står här hemma och håller på att, hör och häpna, bli dålig. Så att det är bäst att vi... Nej, vi tar den. Då måste vi offra oss då. Ja. Ja, det har vi ju framförallt lovat lyssnarna att vi ska återkomma med, så det kan vi ju inte snuva dem på. Nej, jag är supernyfiken, för jag har läst bra grejer om det där vinet sen, eller i samband med det liksom. Ja. Så att, då vill man ju... Jag är nyfiken. Ja. Bra, ett sista ord från dig, eller livet fortsätter och vi kommer ses snart på annat sätt. Ja, men absolut. Och vi fortsätter ju att bevaka våra släpp här och hoppas ju på att folk får några bra tips här, och kanske vi hoppas på att även få tips av lyssnarna ju. Mm. Får man ju väldigt gärna tips oss om på Instagram eller Facebook eller vad man nu håller till då. Ja, vi räknar ju med att Thomas som tidigare kommenterade det här dessertvinet återkommer om det. Någon måste ju återkomma om Sparkling Shiraz. Ja, det hoppas vi. Jag gör det. Exakt. Då blir du tvingad till det. Och annars är det väl som vanligt att vi såklart starkt rekommenderar folk att ladda ner Vinkoll-appen. För då kan man ju få prova en jäkla massa vin om man ska gå på alla provningar som finns listade i den. Så är det. Och har inte jag fått ett meddelande om 10 dagar om någon som har köpt och provat den här Sparkling Shiraz, så kommer jag att göra det. Oj, oj. Ja. Nu kommer du inte undan, det vet du. Nu har du sagt det. Nu är det officiellt. 149 spänn, så kommer någon kommentar. Jag ser fram emot det. Jag ser fram emot att prova lite vin med dig snart. Men för nu så får vi tacka för uppmärksamheten. Ja, det gör vi. Tack så mycket. God jaktlycka som vi brukar säga. Och så ses på fredag. Ja, trevlig vecka då. Och tack för idag. Vi hörs, Marcus. Ha det bra. Hej då.